Hej, jag heter Jessica Lindman. Jag är 24 år gammal. Ung. Jag håller på med skytte. Jag har gjort det i många år. Det är faktiskt den sporten som tjejer borde pröva på mer. För det är jättekul att skjuta bättre än killen. Och det har man verkligen... Alltså man har fördel. För tjejer är oftast lugnare än killar. Jag skjuter bara på tavlor. Runda 10-ringade tavlor. Som man får poäng för varje skott. Som mest kan man få 10 poäng per skott. Så det här som jag gjort idag, det är lite, det känns lite ovant. För jag är van att man absolut inte får sikta på folk. Inget att fundera över. Det här är Colombias finaste. Colombias finaste alltså. Ja. Välkommenerad av Carlos. Att jag antar att vi skulle kunna göra affär tillsammans. Ja. Carlos är en bra kille. Jag håller på med det här i 20 år. Jag vet precis vad du håller på med. Jag håller på med det där 20 år. Jag vet precis vad han håller på med. Ja, jag vet precis vad du håller på med. Jag håller på 20 år alltså. Vad är det för procenttal? 50. Procent? Nej, det är
100% finaste colombianska. 100%. Finaste colombianska. Och då får du ju inte bara det här. Och då får du inte bara den där. Du får kinesiskt. Kinesiskt. Ryskt. Ryskt. Och Hondur från Säffle. Från Säffle. Det är ju Rolls-Royce. Det är Rolls-Royce. Trevligt. Får man smakprov? Jag tar ett prov. Det. Alltså. Det är jävla fina grejer alltså. Vad säger du då? Vad säger du, kamrat? Nej, det är fina grejer. Ja, vi kör. Riktigt bra, riktigt bra. 50 för alltihopa. 50, jag köper allt. 50? Ja, it's a deal! It's a deal! It's a deal! It's a deal! Okej, okay. Vad konstigt. It's a
Vad har ni gjort med mitt mjöl? Mitt specialimporterade mjöl som jag har väntat på i flera månader. Hur ska jag nu kunna baka några semlor?